Efter 10 veckor på rull har vi nu äntligen landat hemma i villavagnen. Här på vår trygga plats vill jag också dela med något mer personligt. En liten berättelse om mig själv. Det här är inte en vanlig berättelse. Det här är min. Jag var bara 16 år när mitt liv förändrades. En bilolycka, en hjärnblödning. Jag kunde inte prata, inte gå. Jag satt i rullstol, jag förstod allt, men kunde inte säga ett enda ord. Det var som att vara inlåst i sin egen kropp. Jag kämpade i många år, små steg, små ord. Men varje steg var ett mirakel. Jag haltar fortfarande och ibland kommer tårarna. Men jag går, jag pratar, jag lever. Nu lever jag fritt. Jag bor i en husbil, reser med kärlek och lagar mat i solen. Jag tar hand om min kropp. Efter allt den har varit med om. Jag andas långsamt. Jag lyssnar på vinden. Jag lyssnar på mig. Jag vet att många kämpar i tysthet. Om du är en av dem. Vet att det finns hopp. Livet kan börja om. Också när man tror att det är över. Tack för att du lyssnat till min historia. Ja, hej på er och välkomna till vårt smultronställe Underfunds camping. Nere vid havet vid A-fältet är vi nu. Nu är vi lite mer i nutid är vi. Ja. Tog några av årets sista kast här. Och bland det första också på den här platsen. Ja, jag har inte fiskat i år och idag är det sista chansen att fiska tror jag, havsöring. Jag tog några, kastade 5 minuter men jag fick inget. Jag ville testa bara. Tvätta dragen om lite annat. Ja. Och vad är det som har hänt de här sen vi kom hem från resan, sommaräventyret. Sista filmen kom ju från sommaräventyret förra onsdagen och nu finns det en spellista där ute med samtliga filmer från den resan då. Vad har vi gjort här hemma egentligen? Vi har, första veckan tvättar vi bara. Ja. Städade ur husbilen bland annat, tömde den. Och jag har fått en allergisk reaktion i ansiktet. Ja. Naturligtvis. Ja, så att du fick söka sjukvårdshjälp lite grann. Ja. Men det var bara hydrokortisonsalva och pollenallergitabletter, samma som Claritin du fick då. Ja. Då har jag ätit en vecka ungefär nu. Så det börjar ju lägga sig lite grann i alla fall. Men det såg inte bra ut i början där. Det blir bara mer och mer flammigt i ansiktet då. Och det stack som nålar. Ja. Det var inte alls roligt. Ja, sen har vi en vinterresa som hägrar här framöver. Men vi får först besked från Uddevalla. Så vi ska åka dit nu här snart. Vi har fått en tid dit då så att Uddevalla, 1-årskontrollen vad gäller Cancern. Ja. Bröstcancern då. Ja, som du har haft. Men vi hoppas, vi håller tummarna och hoppas på det bästa. Ja. Det får man alltid göra. 4 år till ska jag hålla på med de här tabletterna. Ja, just det. Och det är inte roliga tabletter. Nej. Nej, men de här funkar ju bättre än förra. Ja, det gör de. Ja. För jag mådde så illa. Ja, precis. Ja, så kommer vi till den här med vinterresan då. Vart det bär iväg. Det är många som undrat redan va. Vi har sagt att det blir inte Sicilien. Vi åker inte till samma ställe. Nej. 2 på rak och gör vi inte. Men det blir nog Spanien-hållet i alla fall till 99,9% säkert då. 2 år sedan var vi i Portugal för det mesta. Så Spanien tog vi ganska fort. Åkte vi igenom där. Ja. Tiden tog slut tyvärr. Så det blir Spanien i år blir det. Ingenting är bokat. Nej, men det kommer bli längre. Vi kommer vara borta. Ja, förhoppningsvis kommer vi borta i cirkus 5,5-6 månader. Om allt går som det ska göra. Ja, om inte vi får hemlängtan, givetvis. Man kan få hemlängtan också. Ja, det kan man vara. Nu har vi varit iväg 2 gånger 4 månader och det är ganska lång tid också. Ja. Men jag var borta 5,5 månader, 6 månader, det är tufft. Ja. Bära vatten och tömma toaletter och det här. Men det är ändå ett härligt liv på sitt sätt är det ju. Många som tror att det är bara guld och glamour och sådär, men det är det inte egentligen.
Man får hela tiden leta efter platser och grejer och man ska stå någonstans. Står man en natt där och får man köra mycket. Och så har vi Youtube-kanaler då så man får göra filmer och redigera och sånt. Ja. Så det är mycket jobb också. Det är ungefär ett heltidsjobb som vi lägger ut på sociala medier. I alla fall 40 till 60 timmar i veckan, det tror jag. Ja, det är det säkert. Ja, när vi inte gör något så sitter vi med de sociala medierna och svarar på kommentarer och grejer. Så är det tyvärr. Ja, men när smakar kaffe godast? Ja, när gör det? Ja. Ute bland annat. Ute, ja. Och det här är någon typ av jag vet inte, mandelspån på den. Inget för nötallergiker då. Men ingen av oss är det så det tar vi gärna. Och till någon typ av mandelmassa där är också. De är väldigt goda de här. Bon appétit. Om ni såg här nu när vi kom hit, vi tog bilen hit faktiskt. Vi har bara, vad är det, 700 meter hit hemifrån. Men det är en fruktansvärd backe i början och en fruktansvärd backe neråt sen. Så det är väldigt backigt att åka hit ner. Så vi tog bilen, gjorde vi. Det var ingen fara egentligen. Men vi skulle behöva lite motion. Ja, vi skulle behöva lite motion. Men vi går hellre mot det andra hållet där det är plant. Där vi går. Men hit ner brukar vi ta bilen. Och den här säsongen just nu när det är sista september så är det ingen folk här nere. Idag är det, ja jag vet inte, ja, söndag, måndag någonting. Och ni såg att Alexander här på Örnefors camping har sagt upp ställplatser här också. Vi tänkte, det åkte så mycket grusbilar förbi oss här nu en månads tid någonting och några veckor i alla fall. Undrar vart de ska. Vi såg att de åkte mot A-fältet då, men han har byggt alltså ställplatser precis vid vattnet här nere. 5 stycken ställplatser med bryggorna framför. Jättefin plats är det. Och det är ju rekommendera. Sommaren komma hit om ni vill ha badstranden precis bredvid också. Och all service finns också. Och så är det, ja, det är pontonbryggan där det står och fiskar nyss och så är det båtbryggorna man kan titta på och han hyr även ut båtar gör han om man vill hyra en båt 4 timmar en hel dag då. Så det finns allt möjligt att göra här på sommaren. Kanske träffa oss. Ja precis. Vi ska vara hemma. Ja nästa sommar har vi ingenting planerat så sett. Vi har sagt att vi ska då vara hemma vid istället. Ja. Ja nu har vi varit 2 somrar i rad i Finland och tagit en runda där då va. Det är också väldigt tuff resa är det ju. Men denna gången var vi tvungna att åka till Finland som farsan skulle undsättas där då. Och då passade vi på att filma lite österut och sen norrut istället. Förra året åkte vi österut och sen österut egentligen bara. Till Möke och det här och sen till Österbotten då. Men nästa år är vi nog mestadels hemma, tar bara korta turer gör vi. Ja. Kanske på några dagar eller en vecka eller så. Får vi se vad vi hittar på förresten. Ja, det blir nog inga långa turer. Nej, det blir lite. Det finns väl mycket här och visa också. Ja, det finns det. Det finns det. Ja. Ni märker väl på att jag har gjort någonting med mitt hår? Ja. Ja. Ni som följer oss på Instagram och Facebook har redan koll på det läget om man säger så. Men det blir för rött. Ja. Tycker jag. Så vi har köpt hem lite kemikalier igen och nu ska frisör Marco sätta igång igen. Göra henne till kyckling. Men det är svårt att färga det blont. Ja, det var det ja. Det är jättesvårt. Ja, så vi får se hur det går. Man får ju egentligen gå till en frisör men de är så dyra. Ja, det är de faktiskt. Sist gick det på några tusen, allt som allt. Går man dit en gång till så några tusen till och det är lite väl sura pengar kanske. Vi får se vad vi gör. Det blir ju ljusare med tiden. 6 månader är ljust igen. När utväxten kommer fram det gråa. Ja. Ja, så ska vi berätta mer. Ja, vi ska få lite tillökning också. Ja, tillökning. Det märker ni väl? Ja, en bulle i ugnen här. Nej, vi ska få tillökning i familjen och vi får se om det kommer med i denna filmen eller nästa film då. Vi får se hur det blir egentligen. Ja. Vad är det mer vi ska göra? Däcken får byta. Jag har sett faktiskt att framdäcken är väldigt dåliga. De är 2 gamla, de här Maxis-däcken nu i december. Och den enda bilen vi har så vi har bara kört med husbilen då. 2 stycken somrar och 2 vintrar.
med Maxis-däcken då, i varmt klimat då, om man säger så. Vi har aldrig varit i kallt klimat med de däcken heller. Det börjar lossa lite flagning där framme, har jag sett. Så vi får se. Vi har ju de här 4 sommardäcken kvar på förvaring då. Så vi kränger på dem igen på de här fälgarna, originalfälgarna då. Så kasserar de här däcken som vi har. Så ska i alla fall köra 3 år med dem. Då är de, ja vad blir de, 5 år gamla ungefär. Och sen vet jag inte vad Tyskland har för gräns på däck, om det var 5 eller 6 år. Jag vet inte. Jag ska skriva kommentarer. Jag tror att det är 5 år datummärkning på Tyskland. På Vet däck. du inte det? Nej, jag tror att det är 5 eller 6 år. Ja, du kan inte köra runt med 10 år gamla däck i Tyskland. Det får man inte göra. Nej, det får man inte. Men jag vet att de har en åldersgräns på däck i alla fall. Det är ju ingen fara att köra med gamla däck i Tyskland, bara att det händer något. Men om man är med i en olycka så kan polisen kolla på däckens datumstämpel och då kan man ligga illa till. Kanske man får ta hela kakan själv. Om man har fått en däckexplosion och voltar och kör på en annan bil och sånt där. Va? Och så är däcken gamla, så är det man åker på det då. Antagligen. Så är det ju. Ja. Nu har vi babblat ganska mycket, så nu tar vi rester av kaffet här. Och bulle. Så får ni hänga med på den här lilla resan här hemma på plan också. Gör man så? Skål! Vi vaknar med vinden i vår villavagn på en plats där naturen ger hjärtat sin sång. Vi har lämnat stressen, arbetslivets krav. Nu följer vi solen där själen blir glad. Vi lever i freedom living, vårt liv, vår frihet. Med hus, bil och drömmar, vi följer vårt hjärta mot värmen i söder, mot havets evighet. Vi Agneta Marco Och lilla Kizimir. Vi hittar nya vägar där lugnet får bo. Skog, hav och stjärnor, himlen är vår brå. Solnedgångar viskar att livet är nu. Vi andas universum. Vi är fria, vi är du. Vi lever i fri. Ja, då har dagen kommit. 1-årskontrollen. Ja. Jag är jättenervös. Ja, men det går nog bra, det gör det. Här satt vi för ett år sedan ungefär och fick det där brevet då. Men det har flyttat på ändå hyfsat, tycker jag. Det var jobbigt i början, lite strålning precis där då. Men Ja, jag tyckte att strålningen var värst. ja, precis. Och sen Och lilla, psykiskt. ja. Och så de här felaktiga tabletterna då. Ja, lite felaktiga, Ja, men de här att... Teva som inte passar dig då, som den Modilla och då. Men de här som jag äter idag mår jag inte illa av. Nej. Ja. Vi äter frukost här nu och sen åker vi härifrån. Vi fick gå upp tidigt idag. Du fick en morgontid här på Uddevalla sjukhus. Så vi ställer klockan på 6:30, gjorde vi. Så att ibland har man inte sovmorgon fast man är en frilansare. Ja, Så får det vara. Ja. Ät nu. Det är mätt så du håller det hela dagen. ja. Nej, vi är tillbaka till lunch i alla fall, det tror vi. 11-12 någonting. Så, nu äter vi. Ja, nu bär det iväg. Ja, Frukosten är intagen och så här. Och... Japp, det tar ungefär en timme att åka. till Uddevalla sjukhus. Ja, det tar en knapp timme att åka dit. Så att... Ja. Jag har alltid gått om parkeringsplatser där med. Nu tutar vi och kör. Och Kiss är ju med, men vi glömde hennes mat. Ja. Nu köper jag matlåda på vägen till henne. Vi torrfoder på Coop här i Torp. Nej, klart det är bara borta några timmar så att hon klarar sig också. Vatten har hon ju. Det finns i bilen.
is a warning from the past, to make sure you're learning from mistakes that you did last. Send me a letter when you're done, evaluating what your short life has become. You should know. You should know. Härlig solig dag. Nej, nu är det dags att gå in till sjukhuset och få reda om jag fortfarande har cancer. Ja, sen vet inte vi om vi får besked idag redan. Du ska ha mammografi här och träffa läkaren och sen är det inte så mycket mer vi vet egentligen. Nej. Hoppningsvis får man reda på saker och ting idag redan. Men det återstår att se. Den som lever får se, eller hur? Ja. Nu går vi in. Gör vi. Ja, nu var mammografin klar och det ser bra ut. Japp. Kan man andas ut. Gud vad jag har varit nervös. Ja, det är den första gången, det är alltid värst. Ettårskontrollen då. Och de kommer boka in 5 år. Ja, 5 år. De har tagit 10. Ja, de har ändrat det till 5 år i Uddevalla då. Det var 10 år. Men det var ingen större skillnad egentligen. För sen blir det 18 månader emellan. Så det är 1 år, 12 månader eller 18 månader. Det är inte så stor skillnad kanske. Så att, vad var det mer han sa? Prognosen ser gå ut. Han hade lite statistik där som inte jag har om fakta på heller själv. Han sa efter 10 år så 90% av de som de opererat och inte fått något återfall då. Efter 10 år. 90%. Så att det är 10% som får återfall då. Och inom 10 år då. Så att prognosen ser väldigt bra ut i alla fall. Ja. Nu ska vi leva. Ja. Ja, det gör vi. Nu åker vi till Torp. Coop. Handlar lite krubb. Ja. Det behöver vi göra också. Sen handlar vi nog inte så jädra många gånger till. Små handlar bara. Vi måste tömma kyl och frys också. Ja, våran lilla övervintringsresa börjar närma sig. Så att, Ja. ja, det ska bli kul. Nej, nu åker vi hem till Kungshamn förbi Torp i Uddevalla. Det gör det. Ja, nu har det gått ytterligare några dagar här på campingen. Och nu ska vi iväg och byta däck tänkte vi. Åka till Stenungsund. De är ganska dåliga med däcken och jag jämför dem här med sommardäcken som var slängt in i bilen nu. Att mönsterdjupet är faktiskt större i sommardäcken än de här året runt däcken. Så att sjunger på sista versen de här. Jag ska visa lite grann hur de ser ut. Ni kan ju se här på ytan på detta stället då att det har här till exempel då liksom lossat lite. Och här är det stort hack här. Det lossar så här som du ser. Bara för det så kollar inte jag av det. Så ser det ut. Sådana här flärpar som lossat. Så det är dags att byta dem, det tycker jag. Och mönsterdjupet är kanske, vad kan det vara ner här? 3 mm, kanske 4. Något sånt i mitten. På den här sidan, men insidan såg sämre ut vet jag. Ja, men det är bara att se glad ut. På de fälgarna ska jag ha några nya däck sen. Eller mina nygamla däck om det heter så. Så heter det ju. Ja, det är mycket att tänka på inför en övervintringsresa. Nu är det däcken då. Sen om inte ni har handlat någon extra extern kylfrys så gör det att bara 6 månader eller 5 månader utomlands. Va? Om man har bara husbilens kyl- och frysfack så är det väldigt kärt är det. Vill man ha lite tillbehör i kylskåpet så är den full nästan en gång med 2-3 hyllor man har. Vinäger och saltgurka och lingon och sådana grejer då. Det blir ganska fort fullt blir det. Så vi har en extra kyl här bak som vi ser där. Nu är den ju avstängd då och den här är på 47 liter då. Det finns en som är halva storleken hit då. Det var nästan samma pris för det är kompressor som kostar pengar ju. Den här finns i våran Amazon-shop om du vill ha den. Arebos. Det är alltså kanaler för några kronor för det men den betalar inget extra. Jag tycker att den är väldigt bra den här.
Vi har kört det med frysfunktion nu 2 resor. Va? Men alltid när vi åker hemifrån, va, så kör vi alltid en kylfunktion på den i början. Så att vi lägger alla kylvaror här i. Och så försöker vi tömma frysen där inne då. Vi har även lyft in det här i villavagnen, för där har vi ett frysfack som är kanske lite större än det här då. 3 hyllor då, eller 3 lådor då. När den är knökfull, vi har satt storhandlat, va, så tar vi in den här då. Eller har den kvar här ute och har lite mat här i också då. Den finns på våran Amazon-shop. Hemsidan till vår Amazon-shop, den står under kanalnamnet där. På våran startsida på YouTube. Ja, dags att hoppa in i bilen och börja köra. Det blir kallt här ute, nu är klockan 8 på morgonen. Ja, nu bär iväg. Ja. Först vi ska till däckteam, vad ska vi vinna? Kopp. Ja, och Biltema. Det är sista nödvändiga handeln egentligen innan vi åker. Ja. Det är bara ett par veckor kvar. Vi har alla lite sån här, vad heter det? Bregottpaket och lite dricka, lite mjölk, grädde, pålägg, lite grann. Lite får vi handla, får vi göra. Ja. Ja, då är det nog med oss sen om det blir kvar. Japp, tittar och kör mot Torp i Uddevalla. Det blir lite mer än vad jag tänkt oss det. Ja, vi köper godis till dig med, Kissi. Ja, då har vi klara på Coop. Första stället. Ja. Japp, och nu ska vi in på Biltema. Vissa kallar det för feltema, men det vet inte jag. Nej. Det är billiga grejer och kan man köpa fler saker istället om de går sönder. Ja. Men Och sen så är det att det ligger alltid ett här. Ja, allt ligger ett här i Torp, va? Vi åker runt här på Jula, Rusta, Biltema. Gör vi. Ja. Nu går vi in till Biltema. Ja, onsdag morgon. Klockan är inte mycket. Vad kan det vara? 9:30 kanske? 9:30. Inte en kott här inne. Några stycken bara. Men här brukar inte vara så mycket folk väl? Nej, precis. Jag ska visa ett tips som jag brukar göra när jag handlar på Biltema och Jula. Jag skrev upp sakerna på en sån här inköpslista då. Sen kolla på nätet då. Sen skrev jag över en hyllplats och var de finns i affären, så slipper jag kolla på datorn där inne. Det är ett smart tips. Universal grejer man ska vara med i bilen. Ja. Silvertejp. Ja, men det ska man ha med. Ja, vi har 2 rullar nu men de är nästan slut båda 2, så att vi köper en sån också. Ja, då har vi kommit till den här djungeln då. Torkablad. Japp. Jag kommer inte ihåg hur de såg sist vi köpte, men jag tror att de var blå. En annan gång köpte jag modellampa så att de var fel. Jag skulle köpa Universal. Fick jag byta då, men jag såg dem en gång. Så, det är bara att börja leta här. 650 och 700 behöver jag. Ja, här har de jättemånga 600 och 700, men ingen 650. Vet du att man har en kvinna med sig i affären, hon hittar dem. Här på gaven sitter de, 650. Vi stod här och letade i 10 minuter nästan. Kolla på andra modeller med. Ja. Det är lika roligt varje gång jag handlar torkarblad till en bil. Då går vi till kassan. Ja. Och det enda vi behöver är batterier. Ja. Det behöver vi. Det finns i kassan. Ja, då blir det obligatoriska här på Biltema som det brukar bli. Det var jättedyrt det här. Ja. Kokt korv med bröd och kaffe med kanelbulle. Varsin. 20 riksdaler. Man får gå in på McDonalds på andra sidan där Max och ligger här bredvid. Man kan ta sån här billig lunch istället. Ja, då är vi klara för i den här filmen. För den här filmen. Men vi ska fortsätta våra resa här. Så att nu ska vi till våran son och lämna grejer. Sen ska vi hämta en ny familjemedlem. Men det kommer i nästa veckas film. Gör det.
Och ni som inte prenumererar, gör det så missar ni inget. Snart börjar vår stora resa. Ja. Största äventyr som vi gör någonsin. Och tänk på det här med Amazon-shoppen som vi har. Vi har produkter där som vi tycker om, så vi vill rekommendera. Vi vill vara trovärdiga och era grejer. Va? Betala samarbete med företag är inte så mycket våran grej heller, om man säger så. Då måste man ljuga i kameran alltid. Nästan alltid. Ja. Och Instagramkonto har vi. Ja. Agneta_Marco. Där kan också följa oss. Det kommer mycket information där. Där kommer lite mer dagsaktuella händelser, om man säger så. Ja. Ha så gott så länge. Ja. Så syns vi om en vecka igen.